måste bli bättre på att bygga karavan än och cargo ship. Och så bygger vi en cargo ship där. Och så bygger vi en karavan där. Bygger det med guld istället? Jag har för mycket guld, Ronny. Nej, det är nog inte bra. Ja. Vi är lite grann till Marcus. Ja, vill du ha? Give me! Jag är skattemasen. Visa gud, jag kommer skatta åt Bergen. Den har ingen nytta av. Vad ska jag ha? Den tar vi. Den gör ingen nytta säkert. Men, ska vi se nu. Hur mycket guld behöver du? Jag ligger plus. Ja, du kan få... Du kan få... Här har du. Oh. Thank you. Spank you. Spank you väl... Ronne, vad är det du vill ha egentligen? Allting. Ja, jag såg det. Vad fan, vill du ha allting? Nej, men... I don't want much, I just want it all, som en låt undgår. Ja, just det. Jag hade missat att jag hade en del grejer här. Några sådana också. Den tar vi. Så jag kör lite cargo så att jag kan få upp guldet ännu mer. Jävlar! Oj då. Det var massa informativa meddelanden. Bort med dem! Spara, Ronny. Ja. För att vara på den säkra sidan. Spara så. Everything is awesome. Everything's great when you're part of a team. Everything is awesome. Nej. Ja, jag säger detsamma. Nej. Det är ingen som vill ha det och trädade om. Tacksamma befolkning. Jag fick ju bättre med mina city-stater tack vare att du trädade. Ja, det blir kanske någon här med. Jag kollar inte upp det. Åh, det händer för mycket samtidigt. Det händer för mycket samtidigt här. Tackar, Jim. Ja, jag vet. Arkeolog. Nej. 8 aluminium. Jävlar. Du kan använda workboat på oljefläckarna nu, Marcus. Ja, de har redan på bra. Okej.
Varför sa du inte det till mig? Nej, jag vill inte att du skulle höra. Mummel, mummel, mummel. Går det för bra för mig, eller? Ja. Jag har 11 olja. Jag har 14 olja. Han försöker skruta, eller? Ja. Jävla moget. Ja. Ja. Men, vad håller du? Jaha, du är klar där. Ja, nu är det så. Ja, geologi. Choose host. Vill du vara host fortfarande, Ronny? Ja. Ja, då röstar vi på dig då. Aha. På 8 delegger. Freedom, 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 oj! It's nothing crazy about it, it's just freedom day! Hotell för att öka turismen. Tänk på turisterna! Tänk på terroristerna! Ja, just det. Rita upp tydliga mål på viktiga områden. Ser jag i syn eller vad fan? Jag tyckte jag såg 5 sådana ställen. Ja, där var en till. Ja, bra. Är jag blind eller? Vad blåser du på? Mina naglar. Torkar du nagellacken? Mm. Nej! jag hörde ingenting. Mm-hmm. 18 olja nu, vad trevligt. Rönner jag olja? Vad roligt för dig. Marcus har också ordning. Ja. Och byggde någonting någon ställe? Bygger du Sävstatun? Jag bygger massor med det. Vadå? Nej, det är inte vanliga problemet. Blir man trycka på next turn när det är next turn? Mm. Ja, jag vet. Så nu, om vi går in på den. Och så går vi in på den. Så var det... Måste det vara den. Det var någonting som jag byggde förut. Vänta här.
Oj, det var inte meningen. Mm. Ja, det var meningen. Det var meningen däremot. Jag sitter här converted. De kallar mig för The Bloodthirsty One, det undrar jag varför, för jag är inte blodtörstig. Bara för att råka ställa lite enheter på hans gräns. Vad tydligen är det nog då? Nej, det tror jag inte, det är säkert något du har gjort. Det är säkert något jag har gjort, Ronny. Nej, jag har inte. Nu får du träffa med min advokat. Vill du ta det science eller? Kan vi ta. Helt kom. Vad fan? Ja, steam power. Jag tar radio. Startar team i Quebec. Jaha.